Hur ingående bör en mätning göras som kallas för indikerande? Vad och hur bör en sådan mätning gå till? Tänk att den kan användas som underlag i ett beslut där det krävs att en riktig mätning ska utföras? Ja, den här. Så vill jag bara tipsa om två stycken dokument som, som är väldigt bra. Det här är den första. Vägledning för mätning av ljudnivå i rum med stöd av ISO 10052, som är typ indikerande ljudtrycksnivåmätningar. Och den andra där som hänvisas till, det ja, där har den precis. Översiktsmetod, ser det här. 10.052 Det är ju typ indikerande mätningar. Och här finns det jättebra beskrivet. Och så, sen finns det även den här, 16.032, teknisk metod. Det är den som jag själv använder när jag är ute och mäter med min, med min high-tech-mätare här. Så den här är en riktigt bra stöd. Den är skriven så att eh, vanliga dödliga ska förstå vad va, va, va som pågår. Så det, det är den ena. Låt oss ta fram titeln igen så ni kan skriva ner. Det är bara att googla på det här, den finns fritt eh, tillgänglig för nedladdning. Vägledning och mätning, ljudnivå eh, Där har ni titeln. SP Rapport 2015.2. Där har ni det som ni kan söka på så hittar ni den. Och sen finns det också den här. Bullerskydd i bostäder av lokaler, en skrift från Boverket. Den här är också jättebra. Här finns det beskrivet en massa, massa bra grejer om eh, Ja, hela ljudprocessen i alla möjliga steg. Så om man, om man är rookie och vill sätta sig in i det här, eller även om man är erfaren och behöver förkovra sig ytterligare, så, så finns det här också väldigt bra beskrivet. En massa olika problem som man stöter på i när man ska verifiera ljud ute i, i fält. Och här har vi till exempel verifiering, kontroll och redovisning av ljudklass. Och här har vi till exempel också installationer, luftljud, stomljud och sånt. Så den här kan också vara ett bra stöd, rekommenderas varmt bullerskydd i bostäder och lokaler finns också fritt tillgänglig för nedladdning. Så hoppas det var en bra hjälp. Hej då!